Och hörni, har det faktiskt blivit dags för den sista programpunkten innan lunch. Ett tekniskt ramverk för sektorns ekosystem. Hur kan federativa lösningar lösa det här inloggningseländet och behovet av fax och liknande bekymmer som läkare och annan personal inom offentlig sektor idag är drabbade av? En gemensam kravställning på det här området, viktiga för att kunna få med säkerhetsfunktionerna från början. Och är det en nyckel då som kan få standarder inom IT-säkerhetsområdet att hjälpa oss? Och om jag minns rätt nu så kommer vi egentligen börja med bara Per, eller hur? Alla tre, ni kommer köra alla tre då, ja precis. Så då tar jag välkomna upp er allihopa tillbaka. Eva Sartorius, Internetstiftelsen, Per Mützell och Manna Andersson. Och vi ger dem alla en stor applåd. Då tar jag helt enkelt börja med att säga scenen ner så kommer jag upp tillbaka. Tackar. Jag heter Per Mützell, arbetar för Inera som lösningsarkitekt. Och vi kommer att prata om, Eva och Manna här också. Tekniska ramverk, kan det här vara lösningen? Vi har hört lite tidigare också att vi behöver standarder för hur vi gör det här faktiskt. Hur vi återkommer bland annat single sign-on och en säker identitet. Så att jag kommer att prata igen om tekniska ramverk, vad det är för någonting. Vilken nytta vi kan ha av det. Jag tror jag får stå här så jag ser bilderna själv också. Och hur tillämpar vi det här? Hur kommer vi framåt? Vad börjar man med? Så först, vad menar vi egentligen med ett tekniskt ramverk? Så att man kan se det som en referensarkitektur som då reglerar med hjälp av standarder och gemensamma specifikationer hur vi ska åstadkomma det här. Det är gemensamma kravställningar mot våra verksamhetssystem. Och de tre exemplen jag kommer att dra, vi på Nera arbetar ganska mycket med de här frågorna för att stötta regioner och kommuner att bygga plattformar med gemensamma standarder. Och de tre exemplen är identitet och åtkomst, som är mycket fokus idag. Man också kallar för IAM-delen. Elektroniska underskrifter och stämplar, som också är en del av att digitalisera hela processerna. Att man behöver skriva ut det på ett papper också och kanske faxa någonting till mottagaren. Och sen säkert meddelandet utbyte, som vi har ett speciellt projekt kring också. Kommer nämna kort. Som också är en viktig del. Och hela det här området, om vi skulle omfamna det, är ju ganska stort och komplext. Man måste veta var man börjar någonstans. Till exempel så behöver man ju få till identitetshanteringen för att få ihop alla de här. Ni såg hur många olika identiteter digitalt sett Uffe hade i sin vardag. Här vill man jobba med att få ihop detta i en livscykelshantering så att man kan ha en i slutändan. Sen har vi förstås åtkomsthanteringen där då kanske en av målbilderna är single sign-on. Men det finns andra saker att hantera här också. Här kommer federativa in. Vi har även spårbarheten och uppfölja vad som har hänt i systemet och sådana saker. Digital signatur som jag sa, som både består av att jag kan göra en elektronisk underskrift som medarbetare eller att man som organisation kan stämpla, ha en elektronisk stämpel på information som går ut till olika mottagare. Vi har då säker kommunikation i det här sammanhanget då, skapa ett säkert utbyte med andra medarbetare i andra organisationer. Och vi behöver hitta varandra på ett säkert sätt, hitta en säker adressat. Vi har också förstås hantera regelverken kopplat till det här. Hur gör vi detta på ett enhetligt sätt då, och få tillit till varandra inte minst. Så att om vi tittar på de drivkrafterna som vi har sett när vi har jobbat med det här, är det ibland singelinloggning förstås, få ihop det här. Det här är ett riktigt stort arbetsmiljöproblem. Men det är också inte bara en inloggning till flera system på en gång, utan enhetlighet i inloggningen. Så att man känner igen sig, man behöver inte tänka, oj, hur är det här systemet nu då? Det är en annan variant, det är en annan längd på lösenord och vidare, utan det är samma metod. Bara det avlastar en hjärna väldigt mycket när man loggar in i system då. Vi måste också jobba med kvalitetssäkring naturligtvis på identiteterna, det här grundarbetet innan, så att vi kan få en digital identitet. Vi vill också skapa större flexibilitet. Man nämnde att det finns fler alternativ på marknaden och produkter. Hur kan vi använda de här egentligen nu, så att vi behöver gå tillbaka till våra verksamhetssystem och säga att nu måste vi ändra kravställningen här igen för att få det här att funka.
Vi vill jobba mobilt naturligtvis så att det funkar även om jag plockar upp en surfplatta eller en dator. Det ska inte spela någon större roll. Jag kan logga in ändå. Vi har väldigt mycket fokus på standardisering för att åstadkomma det här. Och då pratar jag inte bara om globala standarder, utan vi måste ner också se profilering inom Europa och inom Sverige också för att verkligen ska funka. Få interoperabilitet mellan systemen. Och på det här sättet kan vi sedan bygga inifrån och ut samverkan över organisations- och landsgränser. Så man kan säga, ja, ni har sett det mycket tydligt idag, de problemen som är. Och de handlar ju väldigt mycket om att det är olika varianter hela tiden inom de här systemen när man ska logga in. Vi får hårda inlåsningseffekter. Man kravställer när man upphandlar ett verksamhetssystem. Ja, det ska finnas säker inloggning, det ska finnas behörighet och alla de här bitarna. Var och en för sig ser det bra ut på papper. Men sammantaget så är det olika och inlåsta lösningar. Hur kommer vi ifrån detta? Kan du fylla på lite vatten till mig? Och det här blir förstås väldigt svårt. Det blir svårt att komma ur. Man har goda intentioner att göra den här resan. Men man får gå till var och en av de här systemen och förändra dem. Och en del av dem kanske inte går att ändra längre för att leverantören inte underhåller programmet. Och det blir ingen bra förvaltningsbarhet naturligtvis. Så att, väldigt kort, huvudprincipen i det här, och det finns många olika delar naturligtvis, är att man samlar, konsoliderar säkerheten istället i infrastrukturen och lägger inte det i respektive verksamhetssystem. Utan vi har inloggningsfunktionalitet och det är liksom enhetlighet som gäller. Och därmed chans att logga in en gång till flera system då. Och det här bygger mycket på standarder och också ett urval av standarder som vi ser är de som gäller och de som ger störst effekt, som är störst global anslutning mot naturligtvis. Vi pratar SAML 2, OpenID Connect och sådana saker som ska stödjas av infrastrukturen. Och då kan också leverantörerna veta just det här. Vi vill veta spelreglerna, vad är det som gäller, är så extremt viktigt att understryka. Så att man inte nästa år kommer med andra varianter och det finns många standarder att välja på, men man måste ha enhetlighet. Här kan jag också nämna att vi ser hela tiden att det här ska linjera med till exempel DIGS tekniska ramverk för identitetsfederation också, som också använder SAML 2 då. Och i och med att man samlar det här i infrastrukturen så blir det också lättare att införa en ny smart teknik för inloggning. Då behöver man inte gå till leverantörerna av verksamhetssystem. De är inte duktiga på det här. Utan det är till ens egen infrastruktur för säkerhet man tittar och inför till exempel biometrilösning i inloggningsläget. Då. Själva referensarkitekturen för det åtkomst. Jag kommer bara dra den översiktligt. Vi har kort om tid. Men en grunddel, och där kanske man måste börja, det är inloggningen från och in till olika e-tjänster. I alla fall e-tjänster är egentligen vilket system som helst i verksamheten. Administrativa, det kan vara vårdinformationssystem och så vidare. Det kan vara kom och gå som man får exemplifiera med. Så att det kan vara vad som helst. Men grundprincipen är att man loggar in till något som vi kallar för IDP. Och från IDP:n så ställs ut digitala intyg, ID-intyg som bevisar vem är det egentligen som loggar in. Och det är just intygssidan som är standardiserad, stabil, ganska tråkig, görs likadant varje gång. Och e-tjänsterna, de som bygger våra verksamhetssystem, kan få det här stabila gränssnittet. Det är så. Jag behöver inte tänka på om jag loggar in med mobilen eller om det är ett kort eller vad det är för någonting. Utan integrationen sker likadant varje gång på ett säkert sätt. Och den vänstra delen handlar mer om, ja, men kan vi då konsolidera de här identiteterna? Behöver de finnas utspridda i massa olika system? Nej, konsolidera ihop dem i kataloger och hitta kopplingar till liksom, vad är uppe i de här systemen egentligen. Och det underlättar ju, för vi har ju också administration av det här för att åstadkomma det. Så att det är rimligt att göra. Sen har vi också en annan del att i det här då kan man använda olika ID-utfärdare, alltså e-legitimationer eller olika typer av tokens eller
tvåfaktorslösningarna som förekommer på marknaden då. Och här måste man också kunna se hur säker, vilken tillit kan jag ha till en viss lösning för att sen kunna använda den kanske från lokalt till regionalt till nationellt. Så där kopplar de här tillitsramverken in också. Väldigt törstig. Jo, om man har fått ordning på det där, och jag kan nämna det här med IDP är någonting man behöver ha som organisation då. Man kan ju ta hjälp av naturligtvis någon leverantör med IDP-frågan. Eller Inera har tjänster som man kan erbjuda för att lösa den frågan. Men det är ändå organisationens ansvar att lösa det, få till det, etablera det. Sen kan man ju gå vidare med API-säkerhet, som jag tror Eva nämnde här också. Och bygga vidare på de digitala intygen för att komma konsumera information via API-er, vilket blir mer med ett effektivt bra sätt att bygga sin plattform på för att inte få inlåsningseffekter i enskilda system. Utan informationen är tillgång och då kan man få innovation uppe på det här, men med säkerhet. Det vill säga, även om du tar en app och konsumerar samma information så får du mer i din digitala identitet och det går att behörighetsstyra bakom på samma sätt. Och så har vi federationsaspekten. Och det som Eva säger här egentligen är att den här första typen av inloggning som jag pratar om, det kan man också kalla för federativ inloggning. Redan när ni börjar implementera det här lokalt i en kommun eller i en region så är tekniken på plats redan. Så att det blir lättare att sen säga, ja men nu vill vi federera med grannkommunerna eller nationellt via Sambi eller Sweden Connect. Då är systemen redan förberedda för det. Och det är där då tillitsramverken kommer in också. Vilket vi måste, jag tror också att vi behöver ha grundläggande identitetsfederation. Det är inte sektorspecifikt. Så att man, det kan bli låsningseffekter om man försöker lösa för mycket problem på den här nivån nationellt. Men sen kan man lägga till delar som ger behörighetsstyrande saker också. Då kan man jobba på med vart efter. Man behöver inte börja där. Sen är det ju så också för att lösa hela problematiken, till exempel patientavlagen i vård och omsorg, så behöver vi hantera patientens spärr och samtycke. Och den typen av extra tjänster, kallar vi för stödtjänster, då kan man lägga till i arkitekturen utan att det raserar något annat. Utan de system som behöver det, journalsystemet och så vidare, kan då lägga till stödtjänsterna för till exempel spärr. Och sen har vi även personuppgifter som i stort sett alla system behöver ha som hanterar någon form av kund eller brukare eller patient och grundläggande patientuppgifter och även reservidentiteter. Vi måste också tänka på att patienterna har identiteter i våra system. Där finns det lite samma problematik. Man heter lite olika om man inte har ett svenskt personnummer i våra olika system. Så det är också en väldigt viktig grundbult i det hela. Drar jag över. Ni får stoppa mig. Jag ska bara nämna också att förutom den här referensarkitekturen så har vi en som heter elektroniska underskrifter och stämplar. Och den syftar till samma sak fast inom det här området. Då. Hur åstadkommer vi digitala signaturer som jag också kan validera hos mottagaren som är standardiserade så att de funkar genom EU om vi har samverkan. Skickar över ett digitalt intyg till Norge och så vidare. Vi har även här samverkan med DIGG som har specifikationer som den här referensarkitekturen linjerar mot så att det ska hänga ihop. Om man vet att man följer de specarna så är man på banan när det gäller den delen som leverantör till exempel. Och på det här sättet kan man också skapa delade tjänster. När man gör den här investeringen så kan det vara väldigt viktigt att man kan dela det med andra också så man inte behöver var och en göra hela investeringen. Och ett tredje exempel är ett projekt som heter Säker digital kommunikation som jobbar med standarder för säkert meddelandeutbyte. Och den i sin tur linjerar mot andra EU-byggblock, kallas för e-delivery. DIGG är samordnande för e-delivery i Sverige och vi samordnar med dem. Och så gör vi en svensk profilering eller en profilering för att kunna använda det i meddelandeutbytesammanhang då. För att man ska sitta i sitt eget system. Och man behöver inte hoppa ut till något annat så att säga egentligen, utan med samma säkerhet kan du skicka över till en säker adressat och hitta varandra. Här behöver vi också nationella tjänster som adressbok står det här,
som behöver etableras i Sverige för att det här ska lyckas över hela Sverige då, och sådana tjänster. Så att vi tror väldigt mycket på att vi behöver lägga de här ramverken och plattformarna för att åstadkomma det vi behöver i slutändan för medarbetare och patienter. Vad kan vi använda det här till? Ja, men leverantörerna får någonting att förhålla sig till och kan anpassa produkterna mer långsiktigt. I och med att vi använder så mycket globala standarder som möjligt så kan man använda produkterna på den globala marknaden. Och vi som beställare kan enhetligt kravställa. Vi får inte 7 olika varianter mot leverantörerna, vilket de har väldigt svårt att hantera. Och vi kan komma från produktberoenden om vi går mot de här tekniska ramverken. Ja, ungefär så. Jag tänkte, det finns mer information att hämta kring det här naturligtvis. Så vi lägger ut några länkar. Dels en kring referensstrukturerna på Inera som ligger uppe där på sajten. Och Sweden Connect om man vill läsa mer om just den identitetsfederationen och specifikationerna. Som både hanterar egentligen identitet och som jag sa underskrifter. Och så har vi projekt Säker digital kommunikation. Man kan läsa mer om där också. För det. En liten applåd för presentationen och så kommer jag upp här. Så jag kan inte ställa mig här så får jag på sidan. Tack så jättemycket för det. Det är bara ett par korta frågor här också. Man Andersson, du är senior rådgivare och arkitekt på E-hälsomyndigheten och har lång erfarenhet av arkitekturella frågor, infrastruktur och liknande. Har du några synpunkter på Ineras tekniska ramverk och tankar kring om det skulle behöva utvecklas vidare åt något håll eller om det känns fullödigt? I grunden så är det ett väldigt, väldigt bra referensarkitektur och faktum är att vi försökte lyfta den inom ESAM bland de här stora tunga myndigheterna för att liksom få en myndighetsstämpel på det också och granska det. Det där föll bort lite grann i samband med att DIGG skapades. Men det kanske är läge att börja lyfta den igen för som sagt det är en väldigt bra referensarkitektur. Den är ju produktoberoende vilket gör att det väcker inte så mycket känslor. Sen så kan man säga att det ger oss också ett språk att prata om de här sakerna. Och det är jätteviktigt. Jag kan också lägga till att i det här säker och effektiv informationsutbyte, det här regeringsuppdraget, där identifierade vi väldigt många av de här komponenterna för hela det offentliga. Så att, som många har varit inne på, det här är ju någonting som egentligen alla behöver, mer eller mindre. Så ja, jag tycker den är jättebra. Ja. Tack så mycket för det, Eva. Jag tänker du får komplettera bilden där också. Ja, alltså det är inte på den här nivån vi är oeniga, kan jag konstatera. Utan om alla gör så här, då blir det bra. Och kanske behöver man då när man är upphandlare lite mer vägledning. Hur ska jag göra så här då än det som finns idag? Så det jag tror saknas är lite kompetens. Hur får man in det här i lösningarna så att lösningarna uppfyller referensarkitekturen? Och man kan också behöva sätta dit lite mer namn på det som finns. Sweden Connect som exempel. Tänkte fråga också till dig Per. Du var inne på det lite grann själv också, nästan ifrågasatt. Är det så att man behöver ett eget ramverk för den här sektorn eller skulle man kunna bredda det? Och är det någonting som DIGG skulle kunna ta på sig i framtiden? Hur tänker du vidare på det? Nej, men jag tror absolut det här är någonting som går att bredda och som vi kan använda egentligen för hela offentlig sektor och privat sektor som jobbar på uppdrag också. För det finns ingenting som egentligen talar emot det. Det finns egentligen ingen anledning att ha olika interoperabilitetsstandarder. Det är en som kommer från Stockholms stad här också. Det måste vara verksamhetsoberoende plattform i botten. Som jag identifierar mig mot ett system. Och sådana grundläggande saker. Så att absolut, det ser ingen anledning till att det inte ska kunna lyftas till nationell nivå. Det gäller att det finns en vilja från att vi oss gör det. Vi ska se om vi har tid för en enda fråga. Om det finns en angelägen sådan så ska ni bli ägslupna till lunch. Då får ni i så fall en kort avslutande fråga. Vad är det som ni ser att det krävs mer än ett ramverk och referensarkitektur som är viktigt att ta hänsyn till? Det jag tänkte på det är liksom, vart drar du den organisatoriska gränsen? Är det sektorn? Är det
det nationella, är det nordiska, är det europeiska och så vidare. Som du säger så är ju det här ganska egentligen alla kommer att behöva det. Det är bara en fråga, vart drar vi gränsen? Mm. Tänker jag. Blir det ett europeiskt ramverk? Ja, men precis. Där kan jag fylla i. Det kanske till och med är så här att det här är framstående inom EU. Nu har vi inte jag i alla fall gjort någon sån jämförelse. Men finns en sån chans att vi kan påverka så att andra länder gör likadant och därmed blir det lättare över landsgränsen. Där finns ju EIDAS-förordningen med flera förordningar som ett hjälpmedel egentligen för att gå lite åt samma håll när det gäller standardisering och hur vi kopplar upp oss mot varann. Jag vill också lägga till en sak bara. Det som inte är jättetydligt här, men som du säger, det är ju att det är ju bra för verksamhetssystemen att slippa att själva tillhandahålla inloggningsmetoder. Utan man uttrycker i form av tillitsnivå till e-läggen istället. Hörrni, vi har redan dragit över tiden en minut, så jag tänker att vi faktiskt får lov att avsluta. Men vi ger en stor applåd till er alla. Tack så jättemycket.